at jeg gjorde Outdoors Adventures. Ja, det ble innevideo i dag. Jeg tenkte jeg skulle sortere mitt fiskeskåp. Ja. Om jeg hittar några godingar så visar jeg dem. Ja, nei. Så er det. Her finnes mye skit i dette skåpet. Skal ni veta. Ja, det är det. Nu kan jag visa. Här har ni såna nappalarm när man mäter. De är jävligt bra. Ron Thompson. De är skitbra. Det är till och med, det finns till och med fjärrkontroll så man kan se vilken av dem är. Det är jävla fina grejer. Eller fina grejer, det är bra grejer. Ja, vad har vi med här? Det är så in i helvete, man har skjut överallt. Nu är det kroppa. Den ska inte ligga här. Här har vi lite flöt och skit. Ännu mer flöte. Men flöte har du någonstans här. Kan vi lägga de flötena i? Vad fan är det? Jaha. Nu är avståndsmätare. Han behöver ju inte vara där. Lägga de här lite äldre dragen här. Fan, det var åt en massa. Det är nackdelen med att ha fiskat så länge som 30 år. Det är att man samlar på sig rätt med skit och skräp. Alltså gamla dag, här har man ju i mängder här. De fungerar ju fortfarande. De får man lov att vara tyngde. Här har vi en gammal goding. Nu är ju den här svingammal, men det är också en sån där drag som har hängt med länge. Vibrax spinnare. Det är också bra grejer faktiskt. Men då måste de ju vara blanka på baksidan och det är inte den. Den är sketgammal. Man har ingen verktyg, de ska inte ligga här. Så. Vi har kulorna i dem jävlar. Ska vi med? Fy fan vad fint! Vad fan har hänt med den? Den är ju för fan smält. Här är ett gammalt laxtrollingdrag som vi använde när jag hade båt och vi fiskade Karlsson. Då körde vi med sån här. Här har vi boven. Här har vi boven varför den har smält. Det var inte svårt att räkna ut. Den här lådan har nog inte jigsäker, tror jag inte. Den har smält rätt igenom lådan. Nu kan vi kasta den här jävla lådan. Så vi kan. Här är ännu mer gamla lag. Här är ju en sändning för fan. Här har vi ett drag som funkar jävligt bra i vätten.
Apex. Det är ja, en plastsked med en krok som man slänger ner på djupryggen. Den funkar faktiskt bra som fan. Här har vi en jävla massa gamla drag. Här är en Diamond King. Funkar på lax. Här är allt. Silver Streak. Här är en jävla massa. Här är en Northern King också. Eller Diamond menar jag. Och sen finns det ja, så är det olika varianter på skeda. Ja fan, jag förstår inte varför jag har sparat dem. Jag har ju sålt både båten och djupriggar och allting. Ja då. Kan jag ha det. Titta här. Här hittade jag ju för fan. Ni vet ju, jag visade en sån här i förra avsnittet, fast silvrig. Nu hittade jag ju med skeda som är hel. Den ska jag jävla ner i draglådan nu. Den ska jag jävla ha i min draglåda. Den lägger jag jävla där. Som sagt, om man har sparat på mö skit. Wow. Det här var en jävla krok så stor. Vad fan var jag steg på? Tyngde. Det här är gamla. Silla häcklar där ute. Där skulle vi kunna lägga in egen låda. Här har vi. Oj, oj, oj. Här har vi ju rummet. Här måste jag jävla visa. De här. Fan vad det är. De här. Den här använde vi i Norge när vi var där och fiskade långa. Lite större krokar. Ja, när vi fiskade långa och lubb och hårkärring. Det var nog på den när jag fick hårkärringen, tror jag. Jo, det var det nog för. Men det är rätt rejäla krokar. Så det. Så. Då kan vi lägga det lite. Nu har vi en tyngd till. De tyngden ska jag jävla här ha. Det kan vara skräd allt möjligt. Det är det. Som sagt då, man har samlat på sig rätt mycket grejer genom åren. Alldeles för mycket egentligen. Den makrillhäcklan kan jag nog fan skänka till Levenhorn. Det var inte möjligt att häckla. Den är gammal som fan. Den kan vi göra mot slangen. Så. Vad är sådana? Riktiga godingar. De här tycker jag är
jävligt bra. De här använder jag någon gång bara. Men det är Savisky Soft 4 Play. De är faktiskt, jag gillar dem och de är faktiskt jävligt bra. Man kan rigga dem som denna är riggad med trekrok så. Eller så kan man rigga dem som denna är. Så. Jag vet inte om ni ser det. Så. Sen är det en krok där. Som när man biter här så flyger den liksom upp där. Så. Så det blir så. De är jävligt bra faktiskt. De ska jag också ha i min låda. Här är också några drag som jag har bara använt några få. Det är också Savage Gear. De har jag inte använt. Den har jag inte använt så mycket, inte den heller. Det är sådana där grejer som man köper dem och så blir de liggande och sen hittar man dem rätt vad det är. Och börjar prova dem. Så det är sådana här grejer som man har köpt och det har blivit liggande. Och så rätt vad det är så får man för sig att prova dem. Här är också en gammal goding. Nu vet jag inte heller vad det är. Om det är en bomb eller vad fan det är för något. Men det är också en bra drag. Så det är... Åh, fy fan vad skit. Här har vi spöhållare. Vad fan är det? Fan vad det var. Spöhållaren kan vi lägga på lite samma ställe tycker jag. Och här var ännu mer gamla drag. Här är ju en sån. De här körde vi med Kusamo. Då fäster man linan här och sen har man en bit lina och drag bak här. Så går den liksom så. Går den ner en bit, den är 33 gram. Det är också en sån här gammal goding. Jag visste inte att jag hade någon kvar faktiskt. Jävla massa gamla drag. Gamla ute i förhandlar där. Ska man bara få tag i en båt med så man kan montera den fast de här jävla böjhållarna på något. Jag har tittat på blocket efter båtar, men ja, båtar är ju så jävla svindyra nu för tiden. Folk de tror att de ska få vad som helst med båtgärden. Jag såg en båt, en buste, rätt så nedgång och inte så grann. När begärde de 40 för det var ju alldeles åt helvete för mycket för en sån båt. När båten är hyfsat skick och motorn och så, ja då kanske de är, eller så är det jag som är för jävla petig. Men man vill ju ha en bra båt när man ändå håller på liksom. Här har vi ju en ny popper som jag inte aldrig använt. Det är också Savisky.
Den hamnar också i min draglåda, för den ska jag prova. Det är kul att prova något så här nytt. Helvete vad skit. Bogen lägger vi där. Den. Jaha. Jag tyngde till att fiska. Nej. Nu har jag också gammalt. Det var inte mer spöhållare. En hel jävla uppsjö med sådana. Så då kanske vi kan börja få någorlunda ordning på det här. Jaha du, min själ. Det var något. Det var också ett nytt drag som aldrig använt. Jag vet jag inte vad den heter, men den ser rätt bra ut faktiskt. Bara att trycka dit några fegelokar. Men jag har kunnat låda den med. Det kan vara rätt bra att rensa så här ibland. Man hittar massa roliga grejer som man inte visste man hade. Jag var till och med klar tyngden jag hade när vi fiskade i Norge. Med bly i. Den väger lite. Jag vill gissa, 1 kilo, 1,5. Ska vi jävla ta reda på varan. Bara för att. 1,2 kilo. Nu kan vi ju sätta upp den, för den här är det. Här har jag sådana. Aldrig upppackade. Jag köpte en låda en gång på en auktion. Jag tror det var i Ätan. Och då fick jag en jävla massa sådana. Så det var rätt kul. Det har man när man pilkar torsk, de jämna. Här är ju en hel uppgift med allt möjligt. Bra öppet. Fan vad grejer jag har. Där har vi jämna. De kan vi ju ställa där. Här har vi ännu en rolla. Rolla till förbannat. Har vi en syrepump, bara ha när man ska ha betesfisk. Men jag måste säga att det finns bättre grejer än de här. De här är inte så jättebra, måste jag säga. Då kommer den
en bit under ytan så slutar den fungera. Så det är inte så där jättebra grej. Vill jag påstå. Här har vi ju lite allt möjligt. Här har vi ju dem. Serbiske. Såna ålar. En är riggad på ryggen och den andra är riggad på undersidan. Det är också såna här grejer som är köpta men inte provade sådär jättemycket. Och de ska också åka ner i gravlådan faktiskt. Det här är ännu mer ägga. Oh, Jesus Christ. Nu lägger vi där i den lådan. Så har vi dem på plats. Det var ännu mer. Det är en gammal Daiwa. Great Lakes 47 LC heter den, Sea Line. Det är också en bra rulle faktiskt. Farligt, bra till ljus då. Och sen är det någon annan glittervariant. Ja, det är ramglarna som gäller för dem. Det är snart en hel ramglarna bara det. Sen när jag metar gädda så använder jag de här. Trekrokar, några stycken. Det var 2000 eller något sånt här i den här börsen. Men det är den storleken i alla fall. Jag vet inte vad det är för storlek, men de brukar jag använda faktiskt. De är bra. Så det sätter vi dem där. Vad är detta för roligt? Jaha, hör du. Här är såna här... pilkgrejer. Här är en del grejer jag har gjort själv faktiskt. Om ni bortser från dem och dem, men de som är i mitten här och de där vi. De har jag gjort själv. Jag är inte så jävla grannar, men de duger. Sen är det lite mormyske och lite annat. Smått och gott. Här är till och med omålade mormyske. Som jag har köpt och jag skulle målat själv, men det har aldrig blivit av. Då kan man skulle ta och göra någon gång. Här är jävla... Här är småkrokar, sådana pyttepytte småkrokar. Det kan vara jävla bra att ha. Vad gjorde jag av de andra? De jävlarna ska jag lägga ner i min meter. Nu kan jag lägga här på sjöken så du vet vad de är. Vad fan är detta? Jaha. Det är som... Det är en hopfällbar hokrok när man vinterfiskar. Så man... Den är... Det var ju rätt bra. Nu kan jag lägga den. Nu vet vi var den är. Jaha. Här har vi till och med jacka i fiskeskåpet. Jag får lägga i rätt avdelning här. Så. Här har vi lite pimpel. Här är jävla ett mormyskespö faktiskt. Modell äldre. Det är rätt långt, men
Det är rätt bra fjong i det. Mm, det kan vara bra. Då lägger vi dem där. Ja. Sen har vi ju, sen är det ju de här djävulska torskjiggarna. Det är ju, här har vi olika. Och det är Biltema, så det är ren skit kan jag säga nu med en gång. Det är ingenting ni ska varken köpa eller. Så det är rena skit. Där. Först och så är ju krokarna så jävla slöa som man håller på. Ja, då är fruktansvärt. Det borde vara förbjudet att sälja sånt skit. Faktiskt. Ja, vad fan är det? Jaha. Det är några specialjigghuvud. Ja, vet inte fan vad det är. De lägger det. Ja. Sen är det lite Ola här. De kan man lägga i en låda fast. De kan man lägga i en låda. När de lägger det så vet vi vad fan vi har. Det är ju till... Det är till frittervall, eller? Så. Ja, de där troféskjutarna. De ska ju inte vara här inne egentligen. De ska inte vara där då. Så. Och det var en jävla ännu mer tänk. Ah. Ah, helvete, det är som fan. Det här har vi också en sån stor torskig. Modell större. Det är också en sån här Dicey Marsh. Sen har vi hur mycket grejer som helst. Här är några, det är också jigghuvud till torskpilk, eller till torskjigga. Men det finns både gula och röda. Nu ska vi se, nu ska vi se om vi kan få in något igen. Någorlunda. Någorlunda riktigt sorterat. Så. De jiggarna, vad gjorde jag av dem? Då lade jag där. Så. Nu ser det ju nästan bra ut. Nu börjar det likna. Sånt. Ja, de kan jag visa mig. De här. Det är sådana här gulp. Sand. Ja, sandmask tror jag det. Ja, det är det. De funkar jävligt bra till spätta faktiskt. Men man måste ha dem i rörelse hela tiden. Så funkar de. De luktar för jävligt om man öppnar dem. Men det ska vi inte göra. Jag har inte lust att ha den jävla lukten inne i huset. Så. Då ska vi... Ja. Det var väl allt. Så det var. Jag hoppas ni gillar avsnittet och ni fick lite tips. Så hörs vi. Glöm inte gilla, dela, prenumerera och att jag släpper varje fredag 8:00. Ha det gött, ha det!